Välkommen tillbaka till landslaget då. Tack så jättemycket. Och det här då, för beskedet. Det här var kul, det känns bra. Jag fick du veta? Rickard Dahan ringde mig dagen innan, eller två dagar innan, och kollade lägets status och så här. Då förstod jag, okej, jag är med i snacket. Sen ringde Erik dagen innan uttagningen och förstod jag att jag var nära i alla fall. Så att det var positivt, det var jättligt kul. Om du tänker på hur din situation har varit den senaste tiden, hade du funderingar på EM för ett halvår sedan? Nej, absolut inte. Det var ett jobbigt första halvår under den här säsongen. Problem med skadorna och kom aldrig tillbaka helt hundra. Så sen som i februari, mars så kände jag att EM, det fanns inte ens i tankarna. Och sen det bara ändrades på. Så är ju en fotbollsspelars liv, alltså det kan ändras på över en match. Så att slutet har nu gått riktigt bra, så jag hade det på känn och sen några skador hit och dit och chanser öppnade upp sig, så att det var kul. Vad tänker du om det du ska få vara med om? Oerhört spännande. Som man drömt om som man var liten och kollat på VM och EM. när Sverige har spelat, så det är kul att få vara en del av den kakan. Det ska bli, jag hoppas att det kan bli ett fint minne. Om du ser på, ni är fyra mittbackar i truppen. Vad ser du på din situation just nu när du kommer in? Så där? Känner du dig som en fyra eller känner du dig som att du är med och slåss om två plats? Jag känner att det är en början på en fin landslagskarriär. Och att jag är en av fyra mittbackar, inte den fjärde. Den mentaliteten känner jag att man måste ha i alla fall. Sen spelar jag inte, så kommer jag göra allt för att pusha laget och hjälpa till. Det här är förhoppningsvis min början på min landslagskarriär. Sen får vi ta det där efter hur det kommer. Vad har du lärt dig under din tid i Italien som du har med det här? Jag har lärt mig oerhört mycket. Jag har mognat som person enormt. Flyttat hemifrån, det är en bra början. Men det säger alla. Jag har mognat som person och det gör oerhört mycket på planen, tror jag också. Trygg med mig själv och lärt mig ett nytt språk och en helt annan typ av fotboll, en helt annan kultur. Så jag har mognat enormt, både som människa och som fotbollsspelare. Det är kul att föra det från andra också. Mm. Och på fotbollsstaden, vad har du liksom... Vad tar du med dig där som du har lärt dig, som jag har varit helt annorlunda? Jag vill finslipa på de här detaljerna, det taktiska framförallt, positionsspel och hur man står. Jag har varit anfallare hela mitt liv, så att jag hade väl inte riktigt det med mig när jag kom dit. Lärt mig att spela noggrannare och typiskt italienskt. Du sa att du flyttade hemifrån, kan du lägga in 40 graders kulörtvätt? Nej, faktiskt inte. Jag förlovade mig i förrgår, så... Gratulerar. Vad vill du säga med det? Nej, att det är hennes jobb, inte mitt. Nej, jag är inte så bra på sånt. Jag städar och håller snyggt, men resten får hon sköta. Svenskt, eller? Kör du italienskt? Nej, det är svenskt, såklart. Olofslycka. Såklart. Jag önskar dig lycka till med både det ena och det andra, men tvätt är inte så svårt att lära sig att tvätta. Nej, det behövs inte. Tack.